Den första oktober 2015 startade Missbegolf.se. Eller egentligen startade Missbegolf.se mycket tidigare än så, men officiellt blev launchen första oktober 2015. Det var mycket arbete som gick in innan jag verkligen drog igång alltihop. Det var mycket tankar, mycket idéer och det var en process som har hållit på i flera år, ärligt talat. Men det var också någonting som jag verkligen såg fram emot att starta och det gick väldigt fort åt rätt riktning. Jag tänkte innan jag drog igång att jag måste ge mig själv två år med det här för att se vad det kan bli, hur, hur roligt jag tycker det är och vad det kan ge för resultat i tittare, följare och allt vad det nu må vara. Det var snart tre år sedan. Det blev en tillväxt och ett intresse som var mycket större än jag kunde tro det har gett mig möjligheter och utmaningar som jag aldrig trodde det skulle vara möjliga. Det har låst upp så många dörrar för min del att jag är så nöjd, så glad och så stolt över att göra det jag gör och jag är så tacksam för alla tittare, alla lyssnare, och alla personer som följer det jag gör genom wsbgolf.se. De tre åren som har gått sedan 1 oktober 2015 har varit en fantastisk resa med andra ord och jag ser verkligen fram emot att fortsätta den här resan framåt. Men som en del av det har jag också alltid funderat och tänkt och utvärderat vad det är jag kan göra mer, vad det är jag kan utveckla Men det med, det som mxpgolf.se erbjuder, hur kan jag fortsätta att växa i det jag vill göra och rollen jag vill ha. Jag startade här med Spritgolf.se med alltså för att hjälpa golfare att bli bättre, men också hjälpa till, eller snarare hjälpa mig själv, att sprida mitt budskap och min syn på golf och alla delar som hör dit. Och mitt mål har varit att liksom påverka min del av Golfsverige, eller golfen generellt runt om i världen, där vi som svenskar spelar. Att hjälpa golfare att bli bättre. Vad det nu innebär, olika golfare på olika nivåer har säkert haft olika förtjänster av det jag gör och så vidare. Och Det har hela tiden varit min drivkraft i allting jag gör, i alla möjligheter jag får, allt vad det nu är. Hur kan det här hjälpa golfare att utveckla sitt spel, skapa en bättre förståelse för någonting och så vidare? och så vidare Det har hela tiden varit min drivkraft och fortsätter vara det tre år senare. Och det är också därför, tror jag, de här tankarna om hur kan jag utveckla det här ännu mer, hur kan jag hjälpa ännu fler golfare hela tiden finns där i bakhuvudet och tänker men okej okay, Max, vad kan vi göra annorlunda? Hur utvecklar jag det här? Hur kan jag göra det bästa jag bara kan för att hjälpa fler golfare? Just därför känns det så fantastiskt roligt att berätta om den nyheten som kommer börja den 1 oktober 2018. Tre år efter att jag verkligen startade MSB Golf.se officiellt kommer nästa utveckling, vilket är podcasten Bli en bättre golfare. Bli en bättre golfare här podcasten för dig som är golftokig och som vill lära dig mer inom de olika ämnena som har med golfen att göra. Så är du intresserad av djupdykning inom de olika ämnen i den här älskade sporten, då tror jag verkligen att det här kommer vara någonting för dig. Det kommer vara en blandning där jag själv delar med mig av mina erfarenheter, kunskaper, tankar inom olika ämnen till diskussioner med andra personer, andra kunniga i olika områden med olika specialinriktningar som vi kan, som golfare lära oss utav. Och det finns massor utav de här personerna i Sverige Idag och Jag hoppas att vi kan ta oss samman och hjälpa till att hjälpa dig att bli ännu bättre, men också få dig att bli ännu mer intresserad av de här härliga inriktningarna som finns där ute. 1 oktober 2018 släpps alltså första avsnittet av Bli en bättre golfare med Miss Det här blir en litet smakprov. Det här blir en liten introduktion till podcasten, men också en liten historia om hur jag har kommit dit jag är och hur det kommer sig att jag gör det jag gör. Och jag tänkte att det är en jättebra start på det jag vill göra med just den här podcasten. Men du kan redan nu hjälpa mig att sprida ordet om Bli en bättre golfare med Miss och dela ett inlägg i sociala medier om podcasten. Du får jättegärna prenumerera på podcasten där du du nu lyssnar på din podd, oavsett vart det är någonstans. Det hjälper verkligen att sprida ordet kring olika poddar som du tycker om. Och ge, lämna jättegärna en recension så fort du känner att ja men, nu har jag lyssnat på ett par avsnitt, nu vet jag vad Max vill göra med podcasten och allt vad det nu är, så här tycker jag. Det betyder jättemycket om du vill lämna en recension där du känner att dig, dig är redo för att göra det. Men absolut mest av allt hoppas jag att du vill lyssna på Bli en bättre golfare med Miss golf så Jag hoppas verkligen att det här kan hjälpa dig att nå dina mål framåt och bli ännu mer kunnig när det kommer till ämnet golf och få en ännu bättre bild av vad just du behöver för att utveckla dig. Så lyssnar vi också ge dig chansen att påverka vilka ämnen det är jag pratar om, vilka gäster jag bjuder in och vilka du vill höra och vilka du vill lyssna på i den här podden. Enklaste sättet för dig att göra det är att skicka ett mejl till podcast.mxbgolf.se Där får du ställa alla frågor du vill och alla kommentarer du vill. Berätta gärna vad du tycker, tänker, vilka du skulle vilja bjuda in, vilka ämnen du skulle vilja täcka och alla de här delarna. Så vill jag göra det så interaktivt som bara möjligt, precis som allt material jag producerar, så är det ditt sätt att påverka allting jag gör. Så Podcast podcast.msbgolf.se och du kan påverka precis det som kommer hända i podden successivt framåt. Med allt det där sagt, som sagt, 1 oktober 2018, första avsnittet av Bli en bättre golfare med msbgolf.se. Jag hoppas att du vill följa med mig på den här poddresan och lära dig mer om golf och lära dig en riktig djupdykning i golfämnet. Med det sagt, låt oss prata lite om varför jag är där jag är. Jag minns det som det var igår, eller kanske bara för en timme sen. Jag sitter på La Manga Golf, strax söder om Alicante. Framför mig sitter min kurschef Anders Johansson under svenska PGAs tränarutbildning 2011 till 2014. Vi har examensresa i Spanien och Anders som ska hjälpa oss att nå våra mål, hjälpa oss att utvecklas, sitter där och skäller ut mig efter noter, kan vi kalla det. Jag har precis haft ett träningspass med min grupp som gick minst sagt dåligt. Jag gjorde några riktigt dåliga misstag helt enkelt med min grupp och det Anders säger till mig det är helt korrekt och det är helt rimligt det han gör. För det jag gjorde med den där gruppen, än idag funderar jag över hur jag tänkte och vad jag egentligen försökte göra. Men det var samtidigt ett ögonblick i min historia som golftränare som har förändrat hur jag är som, som tränare. Hur, hur det kommer sig att jag sitter här framför dig just nu och pratar med dig och berättar min historia för dig, för jag är rätt säker på att hade det inte varit för bland annat det ögonblicket, hade jag inte jag varit här idag. Golfen har praktiskt tagit alltid varit en del av mitt liv, och som junior så hade jag drömmar om att bli golfproffs, självklart. Jag älskade att spela Tiger Woods PJ Tour på mitt Playstation, och jag gjorde allting för att hänga ute på golfklubben under mina juniordagar, för att hela inte. Jag tyckte det var det bästa som fanns, jag ville bli så duktig som bara möjligt. Jag brukar skämtsamt, men samtidigt fullt allvarligt, konstatera att någonstans där insåg jag dock att jag jag gillar inte att träna. Och gillar du inte att träna så är det svårt att bli golfproffs. Men det är ju den, den enklaste sanningen jag kan ge. Men samtidigt så var jag förälskad i sporten golf och även om vägen till det inte alltid var spikrak så ville jag kunde jag inte jobba som golfproffs, så ville jag jobba på något annat sätt inom golfen. Men farbror som också var golftränare före mig så blev den vägen ganska naturlig och ganska snart insåg jag att ja, men om jag inte ska bli golfproff så vill jag jobba som golftränare Hjälpa golfare bli bättre, få uppleva hur det är att arbeta med sin hobby och se om det verkligen är så underbart som jag tror. Det, det var det verkligen. Det var det redan från start. Jag gjorde min första säsong på Bergen Golfklubb utanför Norge 2009 tror jag att det var. Där jag, ja ärligt talat, en, en golftränare var nog att glorifiera det lite grann. Jag jobbade i receptionen, jag hade hand om det lilla fiket som fanns, eller kaféet eller vad vi vill kalla det. Jag hade hand om lite juniorträningar, lite gruppträningar och några privatlektioner. Men jag fick i alla fall jobba i världen som jag ville jobba i. Jag fick jobba med sporten som jag älskade så mycket och det var en första kliv in i den här upplevelsen som ganska snart skulle bli, en, för mig, en insikt i att det här är verkligen någonting jag vill göra. Efter Bergen Golfklubb så blev det tillbaka hem till Sverige, jag började tränarassistentutbildningen och så småningom också, också tränarutbildningen för svenska PGA. Tränarassistentutbildningen, eller TAU, är ju första introduktionen till tränaryrket och passar perfekt när man ska börja göra sina första år som golftränare. Jag kände väl i och för sig med en gång att jag ville mer än bara bli tränarassistent. Jag ville gå hela vägen med en gång. Det är lite så jag alltid har funkat. Ska jag göra någonting då vill jag göra det fullt ut jag vill nå mitt mål så fort som bara möjligt. Så och jag gick Tau 2010. 2011 sökte jag till tränarutbildningen och fick en plats för TU 2011 2014. TU är alltså tränarutbildningen i svenska PGA. Idag tror jag den har bytt namn till HTU, Högre tränarutbildningen. Men då var det en treårig utbildning, eller snarare tre vintrar, som vi gjorde tillsammans i vår klass. Det var min första introduktion till, mer, om vi säger så, mer allvarliga golfinriktningar, mer allvarliga golfutbildningar, mer än vad Tauen var. För självklart, tau är en vecka medan tio är tre år. Det är lite som att jämföra högskolan med gymnasiet kanske. Det blir, det blir ett steg till, det blir lite allvarligare. Och vi som... Gick TU, ja men vi skulle ju livnära oss på att vara golftränare. Om det var att driva shop och instruktionsdel och allt vad det nu var. Men det var en så stor del och vi hade alla det gemensamt. Själv tyckte jag alltid om TU. Jag gillade alltid det vad TU innebar och det jag fick lära mig under TU som var så mycket bredare än vad jag kanske trodde. Jag trodde när jag började TU att det skulle vara jättemycket golfteknik och det var ungefär det det skulle vara. Precis som jag tror att många som söker sig till yrket golftränare går in med att ja, men, vi ska lära oss mycket om golfteknik här nu under tre år. Och även om golfteknik är ett komplext ämne så tror jag att studera under tre år kanske inte hade varit hur intressant som helst. Och innan jag började EU var jag inte en särskilt teknisk tränare. Jag var ingen teknisk spelare heller för den delen. Jag tror de hänger med varandra lite grann. Jag hade begränsad kunskap när det gäller det tekniska Jag hade bara jobbat som golftränare i två år när jag påbörjade TU. Medans Andra kollegor, eller andra klasskamrater om vi kallar dem det, helt enkelt hade jobbat betydligt fler år än så, eller kanske också hade spelat på en betydligt högre nivå och hade en helt annan erfarenhet än vad jag hade. Så när jag började till ju, visste jag om det här, jag visste att det var tekniken som skulle vara min, min akilleshäl på något sätt, för jag har aldrig haft problem med med skolan på ett sätt där en hemuppgift till exempel är någonting konstigt. Jag ser till att göra den, jag gör den så gott jag kan och så är det inte mer med det. Prov och så vidare har jag inga problem att plugga till. Medan min kunskap när det gäller de tekniska delarna, det var där jag hade någonting som saknades. Eller saknades, jag hade hela inte dålig erfarenhet. Och jag visste om det och samtidigt var det så mycket som gällde under TU att det var så mycket mer än bara te teknik, och det var så mycket mer som gjorde det väldigt intressant. Allt från business ship till eh, hur man ska driva golfshop, till det fysiologiska, till det mentala. Det var så brett, TU, att jag blev helt såld. Jag tyckte det var hur bra som helst. Jag tycker fortfarande att TU är en enormt bra grund för den som vill bli golftränare idag. Det finns ingen annan utbildning som man bör gå om man ska börja bli golftränare. Den är... Den är bara så kort och gott hur bra som helst. Men hela tiden var det tekniska en del jag visste att jag saknade, att jag inte var riktigt lika bra på som många av mina klasskamrater. Vilket innebar att jag hade mycket att lära mig. Det visste jag redan innan jag drog igång och jag fortsatte med det så länge som det bara gick därefteråt. Men droppen som fick bägaren att rinna över, det var den där dagen på La Manga. För det var på något sätt ett kvitto för mig på att det är den tekniska kunskapen som är mitt stora problem. Det är den jag behöver göra någonting åt. Jag måste bli bättre på mitt yrke. Vad det innebär är helt enkelt att jag då blev, det blev som en, en gnista som tände någonting hos mig som fortfarande brinner hur mycket som helst än idag. Därefter förändrade jag hela min syn på mig och mitt yrke och hur jag skulle utveckla mig som golftränare. Jag började utöver tiden på TU, började bli väldigt, eller under tiden på TU, så började jag bli väldigt nervös för att jag inte skulle ha, anses ha de tekniska kunskaperna för att överhuvudtaget bli godkänd. Jag började bli orolig för extra uppgifter- för att inte klara av att få examen ifrån TU, för att, för att ni var för dålig på den delen. Det är kanske ganska mänskligt att ibland måla upp de absolut värsta scenarierna för oss. Men i vilket fall som helst så klarade jag mig till det var inga problem. Även om jag inte fick det högsta betyget när det tekniken så hade jag ändå betyg bra nog för att ta examen och det gjorde jag 2014. Men redan innan det så hade jag påbörjat min nya resa eller min, mitt nytända tänkande när det gällde golfteknik och min egen utveckling. Jag hade redan då gått min första utbildning hos TPI. Min första Level 1 TPI. eller till och med gått Level 2 också, så min första var faktiskt Power Coach-inriktning. Vilket innebar att man helt enkelt lärde sig att slå längre. Att söka upp nya utbildningar utöver TU, som innebar att till exempel söka sig utanför Sveriges gränser och försöka läsa så mycket som möjligt. Och försöka se, hitta så mycket videos på nätet som bara möjligt och allt vad det nu var. Det blev naturliga sätt för mig att utveckla min kunskap. Jag sökte erfarenhet, jag sökte kunskaper som skulle hjälpa mig att ta igen det där jag, hade, jag kanske aldrig hade tappat men det jag inte riktigt hade uppnått till än. Jag hade högre förväntningar på mig själv när det gällde just de här bitarna. Och det var precis vad jag också... Ja, det var det jag ville göra hela, hela tiden. Det var det som var mitt mål om och om igen. Att fortsätta utveckla mig hela tiden se till att jag blev ännu bättre. Och det har varit min grundkänsla sedan den där dagen på Lamanga. Att jag vill hela tiden utvecklas, jag vill hela tiden nå nästa nivå. Jag vet alltid att det finns mer där ute som kan hjälpa mig att bättre förstå saker och ting, i sin tur kommer hjälpa mig att hjälpa fler golfare, kort och gott. Och det tycker jag är en häftig upplevelse, det tycker jag är någonting häftigt med yrket som jag idag älskar så väldigt, väldigt mycket, eller fortfarande älskar så väldigt, väldigt mycket. Jag är aldrig färdig, jag är aldrig Ska man säga, jag har aldrig nått mitt mål utan jag ser TU för mig vara en grund och ett startskott för någonting som var så mycket mer. Där det innebar att jag kan söka information över praktiskt taget hela världen. Och Jag kan försöka hjälpa en golfare över praktiskt taget hela världen. Och jag lever i ett yrke där vi faktiskt hela tiden lär oss nya saker, vilket är helt fantastiskt. Så TU blev ett startskott för mig, inte bara för Anders utskällning utan även för den grunden som TU gav mig, någonting som jag kände var helt fantastiskt och satte mig i position för att lyckas med mitt mål att fortsätta utvecklas konstant. Och det har jag verkligen gjort och det har varit en av mina drivkrafter till det mesta jag gör, att vilja utveckla mig, att kunna nå nya sätt att arbeta, att kunna förstå saker och ting mycket bättre. Och inte bara inom golfdelen, utan jag försökte hitta så mycket kunskap jag kan inom olika inriktningar som också går att relatera till golfen. Därför är jag idag utbildad personlig tränare, jag är utbildad inom tredje funktion, jag är inom evidensbaserad praktik. Saker som inte är golfinriktade, men som blir golfinriktade för någon som mig, som någon som jobbar med golfen. På samma sätt har jag fortsatt utbilda mig inom golf genom TPI, genom Bioswing Dynamics och så vidare. Och det finns så mycket härlig kunskap och söka där ute, att jag fortsätter hela, hela, hela tiden. Men just den där resan, det var också det som startade mitt sug att göra någonting mer. Inte bara utbildningsmässigt. Jag har nu jobbat som golftränare i snart tio år och även om jag älskar rollen som golftränare på en golfklubb, Och hjälpa spelare på olika nivåer och allt vad det nu är, så gillar jag även att försöka hitta nya sätt att göra precis just det? För jag vet att det är mitt jobb är att hjälpa golfare, men hur kan jag som golftränare hjälpa så många golfare som bara möjligt? Det blev ganska snart min fråga också. Att hur kan jag göra en så stor påverka som möjligt, hjälpa så många golfare som möjligt. För vi har alla någonting gemensamt. Vi älskar alla den här sporten. Och vi vet alla hur tråkigt det är att spela dålig golf, men vi vet också hur roligt det är att spela riktigt bra golf. Så hur kan jag hjälpa med min kunskap, all information som jag samlar? Hur kan jag nå ut med den till så många som möjligt och hjälpa så många golfare som möjligt? Jag är trots allt uppvuxen med sociala medier, med tv-spel, med datorspel och en sida som YouTube var för mig välbesökt sedan flera år tillbaka, egentligen sedan det startade med tanke på hur mycket häftigt som finns att titta på där och hur mycket man kan göra och allt vad det nu är. Jag började följa killar som Mark Crossfield och min My Golf väldigt, väldigt tidigt. För mitt intresse i golfen var väldigt stort. Och redan då började tankarna verkligen röra på sig. Det är konstigt att ingen svensk gör det här. Och även om det finns andra svenska tränare som har laddat upp flera klipp på YouTube före mig, så fanns det ingen som gjorde det riktigt på det sättet. Som till exempel en kille som Mark Crossfield eller Rick Shields och så vidare. Utan det fanns ett tomrum där att fylla. Och det märkte jag hela hela tiden. Samtidigt som jag funderade över att kan jag verkligen göra det här? Kan det där vara någonting för mig? Och för min del var det vad vi kallar FOPO, Fair Other People's Opinion. Jag var rädd för vad andra skulle tycka. Mina allvarliga tankar på att starta en YouTube-kanal och starta en, en vad ska vi kalla det, en närvaro på sociala medier och så vidare, officiellt, Den började när jag väl började i TU. För det kändes som att, okej, okay, nu har jag i alla fall eh, tränarutbildningen i ryggen. Är jag assistent? även då är jag inte riktigt bra nog. Är jag tränarutbildning eller jag håller på att gå tränarutbildningen, då borde det kunna vara okej okay. Men det kändes aldrig riktigt okej. Okay. Jag var så rädd för vad andra skulle tycka. Men det fanns med där under flera års tid att okej, okay, det borde gå. Det finns så många som tittar på, på Miran Golf, det finns så många som tittar på Mark Crossfield. Och det här är alltså början på 2010-talet, så att vi pratar inte alls om att de är lika stora som de är idag. Men redan då kunde vi se att det var många som tittade. Och jag tänkte redan då, varför är det ingen svensk som gör det här? Och jag tänkte att jag ska göra det. Men samtidigt var jag också rädd för vad andra skulle tycka och jag förstår att det är säkert är många av mina kollegor som har varit i samma situation, tänkt liknande saker. Varför gör jag ingen det här? Kan jag göra det här? Och så vidare. Men det är som vanligt mycket lättare sagt än gjort. För mig tog det praktiskt taget fyra år innan jag gjorde någonting åt det här. Innan jag tog steget för att faktiskt göra någonting åt den idén och tanken som har liksom legat och malt i huvudet på mig under så många år. Det var... Året, eller snarare sommaren efter jag hade gått ur TU 2014 började tankarna snurra kring allt jag ville göra. Jag började söka nya kunskaper, jag hittade information om motorisk inlärning, motoriska program och så vidare. Jag började inse hur mycket kunskap det fanns där som jag inte hade fått ta del av under TU, men samtidigt som så många år skulle må bra av. Och Det var då tankarna verkligen växlade upp ett steg, men jag har den här kunskapen som så många golfare skulle behöva veta om, använda sig av för att nå sina mål, men jag når inte ut med den till så många. Under den vintern jobbade jag för Skistar en säsong och insåg att det inte var någonting för mig. Och Det tillsammans med den kunskapen jag hade innebar att när jag började 2015 års säsong så var jag väldigt bestämd eller inte väldigt bestämd, men jag var väldigt sugen på att dra igång någonting. Någonting som kunde liknas vid det som har blivit mxpgolf.se. Men jag var väldigt osäker. Som vanligt, det finns alltid saker som säger att du inte borde göra det. Det finns alltid säkrare sätt att göra saker och ting. Det finns alltid en där för för vad andra ska tycka. Men det ändrades faktiskt den dag. Jag hittade Golfway. Golfway var under uppbyggnad och jag jag med mig extra kaxig den här dagen så jag skickade ett mejl till deras eh, infoadress och sa att mitt namn är Max Persson. Det är det här jag brinner väldigt mycket för, det här vill jag dela med mig av. Får jag vara en del av ert team? Och jag vet knappt var det kom ifrån, men jag, det var det jag gjorde. Det var som ett första steg, helt undermedvetet, till att göra någonting mer. Nästa dag, eller om två dagar senare, fick jag svar från Johan Lundqvist på Golfway att det lät jätteintressant, men det var lite dåligt med tid. Skulle du kunna komma till Stockholm den 26 juni och filma tillsammans med oss? Och vid det här laget hade jag aldrig stått framför en kamera. Jag hade aldrig ens tänkt... Jag, alltså, jag har ju tänkt tanken på att starta en YouTube-kanal, men jag har inte tänkt tanken på att filma mig själv, för bara det är ju en nervös grej. Och det här var ungefär en vecka bort. Golfsäsongen hade startat, allt vad det nu var, och jag kände bara att jag måste ge det ett försök. Jag nämnde det för min kära sambo Anna, hon tyckte självklart att jag skulle ge det ett försök och vi åkte ner till Stockholm den 25. Den 25 juni 2015 fyllde jag också 25 år, så det här var dagen efter min 25e födelsedag som jag spelade in min första, mina första videos med en golfway. Det var Johan och så var det två killar till som var deras filmteam och jag stod där som helt Helt grönt i allt det här. Jag hade tre personer bakom kameran som hade koll på hur jag rörde mig, vad jag sa, alla de här delarna. Det var en hur häftig upplevelse som helst. Och när jag var färdig efter den dagen tillsammans med Golfway så insåg jag att nu är det dags. Jag tyckte det här var hur roligt som helst. Jag tyckte det var väldigt utmanande men jag tyckte det också det var superkul. Jag kunde verkligen se mig göra det här. Så redan på vägen hem till Klövsjö igen ifrån Stockholm sa jag till Anna att det här är någonting jag måste göra. Det är någonting jag vill göra och det förändrade allting. Det var som att ge mig själv startskottet för att okej, okay, Max, nu har du tänkt på det här i flera år. Nu spelar det ingen roll vad någon annan tycker. Det spelar ingen roll vad, vad som kan hända eller om det är värt det eller någonting sånt här. Utan nu kör vi. Nästa dag beställde jag min första systemkamera. Dagen efter det beställde jag min första mikrofon. Minneskort och alla de här delarna som behövs för att filma. Och jag kunde absolut ingenting om allt det här. Det var en väldigt intressant lärokurva de första månaderna när jag skulle se till att producera tillräckligt mycket material. För jag hade bestämt mig att få hösten 2015 skulle när på spelade Golf &ampltsy starta. Det skulle hålla på över hela vintern för att på så vis ha lite av en grund när sommaren kom. Men jag ville ju också ha, precis som de flesta stora YouTube-namn har, ett klart schema. Att okej, okay, de här dagarna är det, det här som gäller, de här dagarna gäller det här och så vidare. Så jag satte ett program och ett schema det absolut första jag gjorde. Att det här vill jag spela in, det här vill jag dela med mig av och det är de här dagarna och de här tiderna som gäller. Sen fick jag göra jobbet. Det innebar ganska snart att jag hade timmar och timmar och timmar att göra sommaren 2015 för att spela in instruktionsvideos som skulle räcka hela vintern igenom. Och jag kan idag inte gå tillbaka och titta på mig själv från mina första videos 2015. Även om jag på sätt och vis skulle vilja ibland så är det med en stor det jag får göra det. Men det var mina första staplande steg i rätt riktning. Resan var inte så enkel hela vägen att lära sig hur ljud, video och så vidare funkar. Att lära sig att autofokus kanske inte är en jättebra idé att använda när man spelar in videos. Är, var någonting som tog mig ungefär 50 förstörda videos kändes det som, innan jag lärde mig och Det var så mycket till det, som jag fick lära mig on the go, helt enkelt. Så fort jag fick lite tid, jag försökte googla hitta mer information, mer hjälp, bättre förståelse för allt det här. Men jag kände att det fanns ett sug från mig och också att det fanns en marknad därutom om vi som var intresserad av att titta på golfinstruktioner och lära sig mer om golf, även på svenska. Men det gällde också att göra, och det gällde att göra på ett väldigt bra sätt. Därför blev det för mig en stor uppgift att se till att allting fanns på plats innan jag började så att jag skulle komma halvvägs genom vintern och så: 'Jaha, nu är det slut på videos, vad ska jag göra?' Och det blev min sommar 2015. Därefter det var allt efterarbete, jag hade aldrig redigerat en video, aldrig någonting, aldrig laddat upp något på YouTube och så vidare. Jag aldrig använt Facebook eller Instagram som företag. Och alla de här delarna blev som en crash course. Jag var tvungen att lära mig dem så fort som möjligt, så effektivt som möjligt och göra det bästa jag kunde av situationen. Men det var också det, jag tror jag, som fick mig att växa och verkligen utvecklas väldigt fort, upplevde jag. Och Kanske det är det som än idag får mig att fortsätta utveckla, fortsätta söka information, hur jag kan göra det jag gör ännu bättre, hur jag kan anpassa det jag gör ännu bättre, och hur jag kan dela med mig av det jag kan ännu bättre till dig som lyssnare, till dig som tittar, till dig som följer eller till dig som träffar mig på någon av klubbarna jag arbetar idag Till slut nådde jag 1 oktober 2015 när jag skulle launcha en VSG. Det var jättenervöst, jag var helt galet Eh, när för, vad jag skulle få för respons. Jag såg framför mig att alla golftränare i hela Sverige skulle ringa mig med en gång och skälla på mig för det jag gjorde, ungefär. Eh, men det var inte det som hände. Faktum var att allting gick jättebra. Jag minns fortfarande, efter ett par veckor, hur jag tyckte det var stort att jag kunde få 20 visningar på ett dygn. Eh, hur jag kunde ha ett snitt på över 100 visningar per dygn helt plötsligt, när jag nådde det efter ungefär ett halvår, tyckte jag det var fantastiskt. Sen dess har ävensportgolf.se fortsatt att växa och det har gett mig möjligheter som jag inte kunde tro på ens en gång innan jag startade. Men som jag idag är ytterst tacksam för. Idag har jag över närmare en miljon visningar på YouTube-kanalen. Jag har flera tusen personer som prenumererar på alla mina sociala medier och mina nyhetsbrev. Jag når tusentals tittare varje dag på mina YouTube-videos. Så det känns helt fantastiskt. Det känns som en enorm möjlighet men också ett enormt ansvar att dela med mig av så mycket bra och viktig kunskap som bara är möjligt. Mitt mål är alltid och har alltid varit att hjälpa golfare framåt. Så de här i åren sedan 2015 har verkligen AmalskPgolf.se exploderat. Det är ungefär idag dubbelt så stort mot vad jag trodde det skulle vara vid den här perioden, vilket känns helt fantastiskt. Jag ser bara fram emot att fortsätta arbetet framåt och jag tror du hörde på mig, jag är väldigt glad för de möjligheterna det här har givit mig. Och därför kändes det också som ett naturligt steg att utveckla evingspengolf.se ytterligare med en podcast. En podcast inriktad för att som sagt att hjälpa dig som golfare ännu mer, men också ge dig som lite nördig golfare, golfintresserad, någonting extra att lyssna på, någonting extra att kunna djupdyka med. Och jag hoppas verkligen att bli en bättre golfare ska vara någonting som du tycker om och lyssnar på en gång i veckan för att få din lilla extra golffix, lite extra nördigt, men också någonting som kan hjälpa dig att spela bättre. Men msbgolf.se har inte bara betytt att jag får fler följare och når fler personer. Det innebär att jag når som sagt tusentals människor varje dag, vilket känns helt fantastiskt. Men det påverkar också vad jag gör i mitt alldagliga liv. När jag började dessa jobbade jag på en klubb. Idag jobbar jag på tre. Idag jobbar jag på Klabbsjö Weminars Golfklubb, Östersunds Golfklubb och Storsjöbygdens Golfklubb. Jag har haft möjlighet att göra mina resor precis som jag vill genomföra mina resor. Jag har haft mina träningshelger här i Klövsjö, som jag älskar att genomföra. Jag har också haft möjligheten att föreläsa för massa olika golfare runt om i Sverige, vilket känns helt fantastiskt. För att inte tala om den möjligheten jag har hela tiden att kunna åka runt till olika delar av Sverige och hjälpa golfare som känner igen mig, som känner igen mitt budskap och vill jobba med mig. Det tycker jag är en fantastisk känsla att ha och det stödet jag får från er som tittar, lyssnar, följer och så vidare. Ni ska bara veta att det betyder jättemycket för mig. Och Jag hoppas verkligen att ni ser fram emot podcasten Bli en bättre golfare, golf.se. lika mycket som jag ser fram emot att producera den. För jag ser verkligen framför mig att det här blir någonting riktigt, riktigt bra. 1 oktober 2018 börjar alltså nästa steg i min utveckling, golf.se. Då är det dags för podden bli en bättre golfare än msbgolf.se att släppas. Det är då vi börjar, ett avsnitt varje vecka. Jag hoppas att du ser fram emot det, lika mycket som jag ser fram emot det. Ett nytt steg i utvecklingen av msbgolf.se som jag verkligen hoppas att du vill följa med på. Men som sagt, du får jättegärna vara med och påverka podcast.msbgolf.se för att berätta vad du tycker och tänker, vad du skulle vilja se för ämnen och så vidare. Berätta gärna det för mig. Men självklart också, prenumerera gärna på podcasten vart du än lyssnar någonstans. Lämna gärna recensioner om du känner att du har en åsikt om podden. Och framförallt, se till att lyssna. Hjälp dig själv att bli en bättre golfare. Så länge för att tacka så mycket för att du har lyssnat. Lycka till med träningen och kör hårt!